Nej men tjenare, tjenare bros. Jag är tillbaka igen. Och kommer ni ihåg det här videoklippet jag gjorde igår eller förrgår? Jag kommer inte ihåg riktigt vilken dag det var. Men jag snackade om vad ni tycker att jag ska göra för videoklipp. För jag börjar ju få slut på idéer vad jag ska spela. Och då kom ni med många kommentarer om att jag skulle spela GTA 5, Assassin's Creed, Call of Duty Ghost och kanske något mer spel. Och jag kan säga det att GTA 5 kommer jag köra, det har jag sagt i den videon. Call of Duty Ghost vet jag inte om jag kommer köra, jag är inte säker, men ja, kanske. Vi får se. Assassin's Creed, är det samma där? Jag vet inte om jag kommer köra liksom. Sen så hade min kompis Kalle och en kille som heter Liljacke TV skrivit att de ville att jag skulle köra Payday 2. Och då tänkte jag, vad fan är Payday 2? Jag har inte hört talas om det. Så jag sökte upp det på YouTube och det är ett spel som kommer ut nästa vecka. Det handlar om att man rånar banker, affärer och andra saker. Och det verkade jävligt nice. Det är det ni ser i bakgrunden ifall ni undrar vad det är i bakgrunden. Det är Payday 2. Men det verkar vara jävligt nice spel ändå. Så jag gick in på spelbutiken och kollade priset. För spelbutiken är typ den billigaste spelbutiken i Sverige. Och den kostade bara 300 kronor spelet. Så jag bara, vad fan, jag köper det. Så jag köpte det till Xbox 360. Jag inte köpte till PC om ni tror det. Och jag tror min kompis också kommer köra det. Så vi kommer köra på Xbox 360. Och det kommer ut nästa vecka fredag. Och då kommer jag köra det direkt när det kommer i brevlådan. För jag har ju beställt det och då kommer det i brevlådan. Så jag kommer bara den dagen bara gå till min brevlåda. Oh my god, Payday 2. Så bara sätter jag i det i min Xbox. Bara, Erik, nu kör vi. Så bara direkt börjar jag filma. Och så filmar jag och lägger ut på YouTube till er. Så nästa vecka fredag, var beredda. För då kommer jag börja köra Payday 2. Och vi ska råna banker och butiker och allting tillsammans. Det är jävligt svårt, gissar jag. Men vi ska göra det liksom. Så det är vad jag hade tänkt att köra nästa vecka. Eller börja köra. Det är liksom en ny serie. Så var beredda för Payday 2 nästa vecka. Jag tycker att ni ska kolla upp det här spelet. Sök på YouTube på Payday 2 och kolla lite videoklipp. Så får ni se att det är jävligt kul ändå. Så jag tycker ni ska gilla den här videon. Kommentera, subscriba och vi får helt enkelt ses i nästa video. Hejdå bros!